Ja, rörande låtar, rörande musik. Och så ska det vara. Musik ska röra och beröra. Som kultur i övrigt. Vi ska vidare och det är en stor glädje för mig att få presentera nästa stycke. Leonard Bernstein, som i år skulle ha firat 100 år. Denna gigant i musikhistorien får man säga. För mig som kommer mest från den klassiska delen av den här branschen så är han lite av en husgud. Han har betytt otroligt mycket för klassisk musik. Inte bara genom hans dirigerande som han gjorde över hela världen. Hans komponerande, som har, musik som har spridits över hela världen, i alla genrer. Så har han ju betytt mycket för att klassisk musik är populärt. Jag vet inte om ni vet om det, men på 60-talet så hade han ett tv-program i nationell tv i USA, ska jag säga. Tillsammans med New York Philharmonic, där han var chefdirigent i många år. Han byggde upp ett rykte kring New York Philharmonic och gjorde den klassiska musiken väldigt populär. Det är nästan som man glömt det idag. Jag hoppas ju att det inte är så. Jag lever ju i den världen att klassisk musik är så häftigt och kul. Det är kanske beror på att jag jobbar med det. Men, och jag menar att klassisk musik kommer bli ännu mer intressant i framtiden. Ett av hans stycken, West Side Story. En musikal som han skrev. Historien hämtade han och Stephen Sondheim skrev texter till. Jerome Robbins gjorde koreografin till den här uppsättningen. Historien kom från Shakespeares Romeo och Julia. Det har varit populärt genom senaste i alla fall tiden att man tar en annan historia och så gör det till sin egen. West Side Story, man flyttade in Romeo och Julia i New York. West Side, East Side. Och så bråkar man om kärlek. Det är oftast väldigt populärt ämne i min bransch. Det är ond, bråd, död och kärlek. Det håller väldigt hårt. Vi ska spela ett litet potpurri, en liten samling av hans mest kända melodier ifrån West Side Story. Om ni känner för mer West Side Story så går det alldeles utmärkt att ta sig till Malmö, där jag kommer ifrån. Där går just nu en väldigt fin uppsättning på Malmö Operan med min chef från Köpenhamnsoperan. Där man nämligen han satt upp Kasper Holten. Modern, så modern man nu får göra uppsättning av West Side Story. Efter pausen, för vi har paus efter detta stycke, ska vi gå vidare med lite Bernstein. Hans Candide, den skrev han lite tidigare, den skrev han 56, några år tidigare. Och den bygger på en annan klassisk historia, nämligen Voltaires Candide. Den satiriska dramat som han gjorde till en musikal. Inte så många som känner igen det. Overtyden är väldigt känd. Och så finns det ett annat stycke som spelas ofta, nämligen Glitter and Be Gay. Men först, West Side Story, sen paus. Thank you.
Mm-hmm.